Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Galopp för 2 Faxmar, 3 Inge Olj på väg mot täten, utifrån kommer 5 Silverjossan. 5 Silverjossan följd av 3 Inge Olj. Galopp nu även för 10 Röjar Ralf. De tas ur fältet med som tredje 11 Jocke Olj. De flyttas ut som etta i andra spår. Vi har det bakom nummer 6 Egge Peril. Ute i spåren 8 Högheims Fax. Då är det 11 Jocke Olj som är framme och känner lite grann på ledaren. Backas ner i rygg. 5 Silverjossan i täten. Till 500 meters passering på kilometertiden. 1.26 i underkant. Galopp nu för 1 Sländan. Diskvalificerad nummer 2 Faxmar, Susanne Österberg. Det framme nummer 5 Silverjossan. I ryggen finns 11 Jocke Olj. 8 Högheims Fax där bakom. På gång nu via tredje nummer 4 Zenit. Trea på innan 3 Inge Olj, andra ytter 6 Egge Peril, galopp 9 Hibo Bungal. 4 Zenit på väg fram. Längre ner i andra spår finns 7 Klacknova. 50 ytter 12 Bessa AC. Ur den andra svängen med nummer 5 Silverjossan i täten. Har 11 Jocke Olj i rygg på ledaren. Det är när vi når 1000 meter, gör det på 1.28. Först ytter 4 Zenit. 2 i andra spår, 8 Högheims Fax, 3 på innan, 3 Inge Olj. På gång då ifrån kön efter sin galopp, 9 Hibo Bungal. 9 Hibo Bungal ut framför då, där också då nummer 7 Klacknova. Liksom 6 Egge Peril. 6 Egge Peril som är först fram i tredje. Där bakom finns nummer 7 Klacknova och 9 Hibo Bungal. Men de har en bit fram till 5 Silverjossan som leder. Det är här med dryga 600 meter kvar. 4 Zenit på utsidan. Vi har 11 Jocke Olj och 6 Egge Peril där bakom. Nummer 7 Klacknova längre ner, ny galopp 9 Hibo Bungal. Galopperar även 8 Högheims Fax men ställer sig i travgalopp på nytt även för 1 Sländan. In i sista sväng 5 Silverjossan leder. Med 4 Zenit tillbaka som tvåa på gång i tredje nummer 6 Egge Peril. Längre ner också nummer 7 Klacknova. 5 Silverjossan i täten här vid upploppets början. Tar upp jakten, det gör nummer 6 Egge Peril. Längre ner också då nummer 7 Klacknova. 5 Silverjossan leder. Här kommer nummer 6 Egge Peril. Fortfarande nummer 5 Silverjossan, 6 Egge Peril närmar sig. 7 Klacknova kommer också här längre ut i banan. Det är 5 Silverjossan, det är 6 Egge Peril som kommer upp på utsidan med sida vid sida med kort bit kvar. Det är utvändigt även hörna till.
Diskvalificerad nummer 1, Sländan. Egge Pyril och Magnus Jakobsson. 2, nummer 5, Silverjossan. Och 3, nummer 7, Klacknova. Ordningsföljden 6, 5 och 7. Egge Pyril är uppfödd av Ola Skiaker. Norge ägs av Stall Svintetösen HB. Magnus Jakobsson tränar och körde till segern. Segertiden 26 och 7.